Nelly? Hej Nelly. Och här har vi dagens middag snedsträck lunch. Det blir gott. Fyra pizzor bara till mig. Jag är så hungrig. En del av dagens hushållsarbete. Och lite tvättning och diska kastruller och lite dammsug. Vad gör du? Pappa! Vad gör du på mig? Pappa, vad gör du på mig? Ingen händelserik dag idag precis. Som alla andra dagar. Men ändå, lite små grejer, lite små incidenter med Marcus som är ganska roliga. Han är för gullig den pojken. Ha en bra kväll. Hej.